Nu. Karlsson. Ja. Är du vänsterhänt? Nej. Är Maj som vänsterhänt? Ja. Belevis, är du vänsterhänt? Nej. Majson, du är lika som Ratchet, han är vänster. Nu är det. Fuck you. Fuck you. Fuck me. Det är två saker jag gör med min vänster hand. Jag gräver med min vänster hand. Du vet ifall du håller, hur den håller en spade. Så håller jag en spegelvänt. Jag får en bild på Belerus. 18 eller 19 år sitter i lek så långt. En sandlåda för en spade i högsta hugg. Med vänster hand. Med vänster handen! Ja, det är, och så fappar jag med vänster handen. That's the two things. Oh, det är ju nästan lite exotiskt. Man borde nej, det är ju inte exotiskt för man gör det jämt. Nej, fast jag gör det inte jämt, så det kan bli exotiskt för mig. Uff. Fast jag byter ibland, det beror på hur det är liksom typ det bäst om man säger så. Hur det passar! Hur jävlar! Jag känner att vi... Nu vill jag höra dig också! Nu vill jag vilken hand har du, Karlsson? Vilken hand runkar du med? Ni pratar ju singular, vad fan säger ni? Karlsson, båda händerna. Karlsson, båda händerna! Kan vi inte göra det utan båda? Båda händerna och fötterna! Det är som att försöka hålla en... Du håller inte en anaconda med en hand! Du håller inte i den. Den håller inte i dig. Så brukar du strypa dig när den är klar. Det är lite kamp så här ibland. What the fuck? Den ringar sig runt dig och börjar klammer som fan. Så jag har en sån här brottningsmatch varje kväll, ja. Det är inte lätt. Det är helt plötsligt för att jag börjar ställa sig det. Don't forget to check that stash of yours. När ni får morgonbåge, då är jag morgonmatch liksom. Morgonmatch? The fuck? Morgonpressling med Karlsson. Du bygger upp en legend om din schnas. Tänk om den inte visar sig att du lever upp till. Tänk om det visar sig att den inte lever upp till förväntningarna. Alltså nästa gång Karlsson är typ halvnaken. Kommer alla så att titta på Karlssons snas. Och så kommer det så här. Kommer det vara alla kodda som brottar? Eller hur? Vi tittar på den och bara. Japp. Yep. Strike light i koder. Ah fuck. Ja, det där är inte bra. Jävla tyst allting blev. All around the familiar faces. Som Karlsson sa, lite hyper. Ja, han är så jävla hyper. Vilket är kan kul att se på då, men jo. Man ser på många videos så blir det... I'm kind of wrecked. Man får I'm trying to help you. Oh shit, jag kommer också. Hej där Karlsson, how are you? I'm good. Top of the morning. Nej, top of the morning. Nej. Nej, det där var ju bara sorgligt. Nej. Det där var fan nära.